Välkomna, välkomna till ny lektion i vältalandets eventuellt ädla konst. Det varierar ju i det här sammanhanget. Det finns nämligen ett härskap som är fyra till antalet. De är fortfarande i farten. Margareta Krok, Stig Järrel, Katrin Westerlund, Moltas Eriksson sitter på var sida om mig som är domare. Och sen har vi då producenten Ursula Richter. Och så har vi då vår producentassistent som heter Hylander. Och hon ska hålla räkning på våra poäng här ikväll. I vanlig ordning också. Jag vet inte om det lönar sig att upprepa i någon mer detaljerad mån vad det är det gäller. Man ska tala en minut, man får inte tveka, man får inte avvika och man får inte upprepa sig. För då kan någon ingripa och kamma hem extra poäng. Jag tycker vi börjar med samma. Margareta, du får dagens första ämne. Och det heter min märkligaste jakttrofé. En minut, varsågod. Ja, det är inget speciellt märkligt med den, för det är ett älghuvud. Och det har ju de flesta människor hemma, bland annat i sina sportstugor. Men vad som är lite lustigt... Matas? Ja, det här är ju en klar avvikelse både från ämnet och lokalen. Ha! De har det hemma i sina sportstugor. Frågan är alltså om sportstugan är betraktad som ett hem eller om sportstugan står där hemma. Mycket logiskt. På tomten eller inne i vardagsrummet. Ja, det verkar konstigt. Du tycker att du var lite petimetrisk. Ja visst, men det måste man, för att annars så får man inga poäng. Hemma, jag hoppas på. Hemma på landet kan man väl säga. Hemma på landet, sportstugan, det kan man väl borta säga. På land. Jo, det kan man säga. Det tycker jag. Margareta får en poäng och fortsätter med sin märkligaste jakttrofé som alltså var ett älghuvud. Hur många sekunder har du? 50, varsågod. Men jag kommer ihåg när jag sköt den här älgen som jag gjorde alldeles själv. Den stod nere vid en liten tjärn och drack vatten och höjde upp sitt huvud för att klunka ner vattnet. Just då tryckte jag och den... Ja, det gjorde Maltas också. Just då tryckte han. Ja, nu är det dags att trycka alltså. Ja. Därför att älgar dricker inte som höns och kycklingar. Utan, hur vet du det? Jo, men jag har ju sett dem i verksamhet, va, i Jämtland. Stig kan säkert intyga samma sak. Hur de sticker ner mulen i vattnet och så suger de i sig hela kärnen, torrlägger den alltså, utan att dessförinnan höja på huvudet. Ja, det räcker. Du behöver inte göra en minut här, utan det var en protest mot oss, va? För det första så var det alltså inte om jakt, utan det var om jakttrofé. Det var väl en sak. Men, det men så man kan måste man... ju berätta innan den har kommit på väggen också. Annars det, behöver det inte vara som Nej. Men det här med klunkandet kanske vi måste godkänna som protest, och därför så får Dr. Eriksson fortsätta. Han har nu, 38 sekunder. Varsågod. Ja, av alla troféer så är den märkligaste en brun cykel med fårskinsadel. Jag sköt denna i en park i ett område. Katrin? Jag tycker det är tvekan. Jag sköt denna i en... Så kom det park så småningom, men det tog lång tid. Ja, han var så förtjust i ämnet så han ville suga på lite grann. Men det går inte här. Katrin får en poäng och 30 sekunder. Varsågod. Ja, den märkligaste jakttrofén jag har hemma, det är en skalp. Det var nämligen så att det var en indian på... Det var ju en glidning i tonfallet som visserligen är behaglig på scen, men som inte har med det här problemet. Alltså, rubriceringen är inte glidning utan tvekan här, som du vet. Men du får alltså en poäng och du fortsätter. Det var en seg jakttrofé. Stig, 22 sekunder. Min märkligaste jakttrofé, det är en boa constrictor. Jag var på en varieté i Hamburg och jag har alltid ett gevär med mig när jag ser sådana rackar, för jag är livrädd för ormar. Under detta nummer såg jag att ormen plötsligt började bli riskabel för henne som tjusade den. Jag sköt och fick ormen. Ja, du borde skratta och trycka. Vad är det, Maltas? Jo, men det är en avvikelse från ämnet här på det viset att Stig... dels fruktar för sitt eget liv och sen för den här tjuserskans. Frågan är alltså, vem ska han skjuta? Henne, ormen eller sig själv i den här riskabla situationen? Nah. Jag tycker att han är så diffus här så att det tycker jag du är också. Jag tycker att jag väldigt tydligt har markerat min ståndpunkt. Att du har fel, ja. Nej, där tycker jag nog ändå att Stig måste få en extra poäng. Ge honom ormen. Ja, han kanske nedlägger den så småningom. Faktum är att Stig får slutföra det här med trofén i 7 sekunder. Varsågod. Jag tog ormen på armen, den var rätt besvärlig, men jag tog hem den och den hänger på väggen. Katrin? Ja, förlåt mig, var ormen skjuten? Ja, det berättade jag. Jag fick ormen, slutade jag med. Det gäller att skärpa sig här. Ja, just det. Jaha, Stig kammar hem en poäng till för 2 sekunder till målsnöret. Varsågod. Ja. Vänta, vad är det nu då? Jo, men jag måste protestera därför att ormen var skjuten, men lika fullt var den besvärlig.
Ja, den är tung att bära nämligen. Har du burit en boa konstriktor? Den är nästan... Det tillhör inte Nej. Mina vardagssysslor, men särskilt besvärligt kan ju inte vara. Man lägger upp den som vilken annan boa som helst på armen. Och bär iväg den. Det måste väl vara en enkel... Men Maltas, faktum är att enligt ordning så var det Katrin som protesterade och inte fick någon poäng. Så du kom liksom i ogjort väder. Det kan inte hjälpas. Det är inte mycket att göra. Du har 2 sekunder till målsnöret. Varsågod, Stig. Som den sadist jag är lite ormen. Vadå? Fortsätt. Nej, det ville han inte ens. Det var en svaghet. Ja, det var en svaghet. Det var svag. Ja, det var ingen vidare jakttrofé, tycker jag. Var den det? Ja, den kanske var bra. Vi lämnar den. Nu ska jag ge ett ämne. Och min indianpojke. Tyst i klassen. Stig, du ska få nästa ämne. Hur jag förmådde min svärmor att bosätta sig i Ukraina, eller Ukraina som vissa säger. Varsågod, en minut. Ja, jag tyckte mycket om min svärmor och därför ville jag hon skulle komma till ett land där klimat och allt passade henne. Men hon var svårövertalad, hon tyckte om både sin svärson och naturligtvis sin dotter. Jag gick listigt fram. Jag började köpa hem lite ukrainsk litteratur, inte på originalspråk utan översatt. Och så stack jag fram de där vackra bilderna från landet där svärmor kom. Ja, Katrin. Vad var det där för någonting då? Ja, det var lite mamma på väg. Ja, det var lite snubbel där. Ja. Lite avvikelse och snubbel. Ja. Intressant, och tvekan var det också. Det var lite tvekan kanske. Katrin, du får fortsätta med din svärmor i 35 sekunder. Hur jag fick henne att bosätta... Ja, du ska få hela ämnet. Hur jag förmådde min svärmor att bosätta sig i Ukraina. Ja, min svärmor var ju så utomordentligt hypokondrisk och hon var så fruktansvärt rädd för att dö. Så jag hade hört talas om att med den där yoghurten där nere och med den där fantastiska tobaken som... Det var Stig. Ja, för det första så är yoghurtens hemvist inte Ukraina, utan det är väl Ungern. Nej, det är det väl inte. Nej. Det är väl egentligen, är det Ungern? Ja. Yoghurt. Käkar de i Ukraina för fullt? Yoghurt. Ja. Så vitt jag vet så är det Bulgarien som yoghurten i första hand äts. Men den äts ju i hela området, den är inte minst i Jugoslavien och även, så vitt jag även vet, i de här trakterna. Det är väldigt svårt att säga någonting om, tror jag. Vem var det nu som hade tänt någon protestlampa senast? Det var jag. Det var Stig. Ja, för att jag trodde inte att Ukraina har yoghurt. Jag tycker nog att vi får godkänna det, därför att de håller nog på att slurpa i sig yoghurt. Ja, men vet du, yoghurt här i Stockholm? Ja, det gör vi dessutom. Ja, men det området där nere, det tror jag. Det är klart att någon kanske protesterar som vet bättre än vi. Men jag tror vi lämnar det så här och Katrin får fortsätta. Men poäng och 25 sekunder. Dessutom så var hon obotlig nikotinist. Och hon tuggade tobak, någonting alldeles enastående. Nu är det Stig. Ja, jag tycker att hon fjärmar sig från ämnet. Hon ger en beskrivning av, snart får vi höra att hon hade ischias och svårt att somna på kvällarna. Jag tycker Ukraina blir, visserligen är det avlägset, men det börjar mer och mer nu försvinna. Nej, det var en beskrivning av denna svärmoders vanor och alla möjliga grejerna för sig. Men frågan är hur man ska förmå henne att bosätta sig i Ukraina. Därför får Stig en poäng och 15 sekunder, varsågod. Ja, jag tog det drastiska steget att ta henne med när det kom en danstrupp från Ukraina till Stockholm. Och där bjöd jag hem danstruppen. Hon blev nämligen oerhört upptänd av dessa vilda krigsdanser. Jag bjöd hem dem och sen sa jag, när vi satt till bords... Vad sa du? Då sa jag så här, min svärmor har alltid drömt och jag fick henne att gå upp och göra ett par turer. Var efter en av de här mera överåriga dansörerna... Ja, det var lite svårt ämne faktiskt. Hon hamnade där hon skulle. Kan vara lite. Katrin, nästa ämne går till dig. Enligt pappret här, varför jag skaffade mig en hushållsassistent. Det får du göra precis vad du vill med en minut. Varsågod. Därför att min gamla hushållsassistent hade gått sönder och då blev jag tvungen att skaffa mig en ny. Och då tänkte jag, jag undrar hur länge den här ska hålla. För det där med hushåll, det innebär ju så väldigt mycket. Och så tänkte jag, ska jag ta en manlig assistent den här gången? Eller ska jag ta en... Montas. Ja, jag tror att det här är en fråga om avvikelse. Jag är inte säker. Du tror? Det kan vara det. Ja, för är du inte säker? Det var ju faktiskt tal om först, i början att den första hade gått sönder och sen... skulle vara det fråga om den andra skulle vara manlig eller kvinnlig. Och det är klart att även det mänskliga materialet kan vara bräckligt och gå sönder. Ja, verkligen. Jag kan inte godkänna din protest. Nej, Katrin får däremot en muntrationsprotest och du fortsätter i 45 sekunder.
Ja, så tänkte jag så här. Nu tar jag den här manliga... Vadå? Är det någon schabbel? Nej. Nu tar jag den här manliga assistenten till mitt hushåll. Får vi se vad han kan uträtta. Nå, första dagen så satte jag honom till att skala morötter. Och det gjorde han väldigt bra. Med bara det att hans tumme rök med där på samma gång. Så sen hade jag ju lite mindre användning av honom naturligtvis. Jag tänkte jag får sätta honom på lite enklare hushållsgöremål. Men vänta nu, det är väl fortfarande... Det är inte fråga om hur den här... jag menar hur assistenten och Katrin faller i bitar med tummar och allt vad det heter och får mer eller mindre användning för varandra, utan det var väl varför eller hur jag anställde. Det är precis riktigt, ja. Det är riktigt. Varför jag skaffade mig en hushållsassistent, det är helt riktigt. Hon spårar ur här. Var det en ny eller en gammal? Nej, en vilken som helst. Varför jag skaffade mig? Ja, visst, absolut. Alltså, du får en poäng, Maltas, och 15 sekunder, varsågod. Ja, det ringde på dörren och eftersom jag inte kan låta bli att öppna när det ringer på densamma så gjorde jag det. Där stod den mest förtjusande person, jag återkommer senare till hur den var och såg ut. Allt nog! Va? Vad han drog på det där? Det var Stig. Ja, jag tycker att det är så fruktansvärt svävande. Ja, det är det. Och den här mannen kommer... kvinnan kommer väl aldrig in till Molten? Nej. Vi får... Hon blev nog lite förskräckt i farstun. Det var lite småskuret. Ja, tre sekunder går till Stig plus en poäng. Varsågod, kan du göra någonting av det? Ja, jag hade arbetat så länge i hushåll så jag sa till min fru att nu måste jag skaffa en assistent. Jaha, så långt kom du i alla fall. Det var ju trevligt det. Nu ska vi inte på något sätt avvika ifrån köket. Tyst nu. Han är mycket för att prata i klassen, den här Moltas Eriksson. Nu ska vi nämligen icke på något sätt förlåta köket, utan vi ska vistas där ett tag till. Och det är möjligt att vi kan använda den tidigare beskrivna hushållsassistenten. För ämnet som går till Moltas heter, och nu kommer du att få göra en grej, min favoritsylta. En minut. Ja, den serveras på min favoritsylta. Och det är ett litet ställe i Uppsala, reklam förbjudet, men det ligger där i alla fall. Det är en stor kraftig sak, till formen fyrkantig, till höjden ungefär en decimeter och fylld av det mest gröna och det mest omogna oliver. Ja, ni kan inte ana hur förvånansväckande och hur stimulerande. Jag tycker Moltas börjar sveva lite på den här syltan. Ja. Fylld av oliver tycker jag. Ja, men det var det som är det nya i den. Ja, låter käckt. Ja, det är hans favoritsylta. Men faktum är att jag tror inte du får några... Du får ingen poäng på de där oliverna precis. Utan det blir faktiskt Margareta som får överta ämnet. En poäng och hur många sekunder? Jo, 32, varsågod. Ja, min favoritsylta den består helt enkelt av hackad bacon och en gris skuren i små, små bitar, uppblandat med lite mannagryn och iskakat lite gelébitar i en liten form som sättes in i ugnen vid 175... I ugnen? Nu är det alltså Katrin. I vattenbad. En bacon och en hel gris och lite gelébitar i en liten form i ugnen. Hur? Ja, en spedgris skulle jag ju säga. Ja. En liten rockgris. Det var bara geléhallon som fattades där. Katrin, kommer du någon vart med någon favoritsylta så är du välkommen, för du får en poäng och 17 sekunder. Varsågod. Oh, hemlagad kalvsylta, det är det godaste som finns. Man köper kalvkött och fläsklägg, kokar det. Måltas? Det är ju, herr domare, självklart att man köper de här grejerna först, eller skaffar sig dem i varje fall. Nu är det här är alltså Lex Palin, va, som vi brukar tala om. Olle Palin går alltid ut och köper sakerna först. Han går alltid och uppehåller lyssnaren i olika butiker. Ja, låt oss skippa det. Låt oss gå rakt in medias res. Rakt på syltan. Varför går hon runt denna heta sylta? Nej. Som om det vore gröt. Det är det ju ändå inte frågan. Protesten är utomordentligt vacker. Den är nästan hysterisk. 10 sekunder. Favoritsylta. En poäng. Varsågod. Det märkliga. Katrin fixade din tvekan där. Katrin, en poäng. Jesu namn. Varsågod. I alla fall, denna utomordentliga kalvsylta den... Ja, kalvsylta har vi hört talas om. Det är upprepning. Ja, det är faktiskt uppräckning. Det är inte mycket att göra. Hon var så inspirerad så att jag blev alldeles till med här. Fortsätt med din sylta. Ja, det är du. En poäng, Moltas, och 8 sekunder. Varsågod. Det märkvärdiga var att den gjordes på huggorm. Vi hade inget annat att tillgå. Men det blev i vår fall... Ja, det var och ni säger... Ja, det var
va? Slarvsylta. Går det bra? Margareta? Margareta? Ja. Det är så här, det är min mitt dilemma förbjuder mig att ändra någonting, men det är faktiskt det. Du kan ju kalla det för vaktmästarinna om du vill. Det finns väl idéer på ett och annat museum också. Men alltså, eftersom vi har den här mycket fatalistiska turordningen, så blir det du som får ämnet som låter En dag som vaktmästare på Museum of Erotic Art. Varsågod, en minut. Ja, det var ganska roande måste jag säga, därför att jag hade ju till uppgift att föra dem runt till montrarna, tavlorna och skulpturerna av erotiska företeelser. Det var först små klasser. De tog det ganska kallt, alla små barn. De tittade lugnt på dessa saker, men lärarinnorna rodnade en aning. Och jag hade en särskild sal som... jag kan inte se! Jag var i där! Malta skriper in här med sitt, ja, med sitt allvar. Vad är det du var nu tvekan naturligtvis? Ja, jag tyckte det var tvekan. Ja, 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 det var en lätt vunnen poäng för sig. Ut i tvekan. En poäng, Malta, så 32 sekunder. Vaktmästare på Erotic Art Museum. Ja. Jag behövde pengar och tog den här anställningen. Och när chefen för museet sa så här att okej, ni har jobbet, klä av er. Så vart jag kanske lite skrämd till att börja med. Jag tänkte, men kan man inte få ha... Jag trodde jag skulle få ha en sån där skärmössa, va, med fint märke och uniform och gå omkring där och säga ni får inte vidröra föremålen och så vidare. Nej, jag skulle själv liksom gå omkring som ett exempel på den här erotiska nakenheten. Ja, det måste jag vart en... Katrin. Jag måste säga, erotisk art var väl frågan, ja, om, och inte erotisk nakenhet. Vad är det för förmetenhet att tro att det, ja, att, inte att det är konst, din nakenhet? Ja. Nej, men det var direktören där som... Jaha. Ja, Katrin, ja, att du inte tyckte förr, men du satt och mumsade i det alltihopa i alla fall. Ja, det var så skönt att höra. Ja. Du får i alla fall en poäng och 5 sekunder, varsågod. Ja, jag visste ju ingenting när jag tog den här anställningen, för jag hade ringt till Arbetsförmedlingen innan och så sa de, vi har en ledig syssla här åt dig. Ja, en dag som vaktmästare på Museum of Erotic Art gav oss inte särskilt mycket, men det är klart, vi kan ju tänka oss en hel del. När jag stampade på min klocka, det går till Stig Järrel, och det är också ett ämne som du behandlar i en minut, antagligen alldeles einwandfrei, som tyskarna brukar säga, du säger, utan anmärkning. Det började mycket drastiskt måste jag säga. Jag fick min första klocka och så en gång så blev jag så uppräckt och arg så jag slängde den där klockan och stampade på den. Den gick naturligtvis sönder och då fick jag förbud, fick jag inga fickpengar, utan jag fick försöka samla pengar under en längre tid för att köpa en ny klocka. När jag äntligen hade samlat ihop dessa pengar, vilka då skulle återbetalas, så hade jag ju inte råd, utan jag fick ju lov, när jag då hade förvärvat den nya klockan, så var jag i sån skuld så jag fick ögonblickligen uppsöka en vänlig pantlånare på Östermalm och stampa på denna klocka. Det var ett ganska seriöst ögonblick i mitt liv och jag tror aldrig att jag glömmer det. Jag skulle vilja säga att det innebär mycket mer än man tror att stampa på en klocka. Därför att det inte bara det att man plötsligt... Ja, jag är alltid lika hypnotiserad av Stigs fantastiska ordmassa. Ja visst, det är vi alla. Och nu så, men nu har han stampat på den här klockan i alla meningar så många gånger, ja, så att det måste faktiskt vara fråga om upprättning. Han har stampat den genom jordlagren vid det här laget. Hörrni, Maltas, du får alltså en poäng och 15 sekunder, varsågod. I behov av pengar så slängde jag upp den här väldiga pjäsen på ryggen. Det var ju en enorm klocka, det var frågan om nämligen. Slängde mig själv på cykeln och for genom stan. Väckte väldig uppmärksamhet på väg mot banken. Han slängde upp både cykeln och i fortsättningen där, men det var... Nu kommer ett litet ämne som vi kan betrakta som mycket allmän giltigt. Det gör vi var och varannan dag, antar jag. Att kasta sten i glashus, Katrin, en minut. Ja, det ska man naturligtvis inte göra. Det är väl... Tvekan. Ja, det var det. Jag var inte förberedd. Nej, jag var förberedd. En poäng och 55 sekunder till Mottas. Ja, det är inte ofta man får vara på partaj i glashus, särskilt när det enda som bjuds är sten. Men jag har faktiskt varit med om detta en gång.
Och vi blev så uppbrakta hela bunten, så att det som bjöds, det slängde vi på varann, på väggar, i tak och så vidare. Och det blev en enda stor, inte grus utan glashög av alltihop. Så vände vi på det hela och kastade glas i stenhus istället. Det är ju mera vanligt på de här olika bjudningarna som förekommer. Framförallt har jag hört sägas här i Stockholm. Det är... Stig där. Utan att ha en aning om hur jag ska fortsätta, så måste jag ändå avbryta detta trams då han plötsligt vänder på ämnet och ska börja kasta glas i stenhus, vilket ju händer varje dag i detta det var nog avvikelse så det small om det. Nu har vi 25 sekunder till Stig och en poäng, varsågod. Ja, kasta sten när man sitter i glashus, det finns ju en överför bemärkelse att man ska inte klandra när man själv är klandervärd. Det är väl egentligen det som ämnet avser, skulle jag tro, fast vi har gått in på en lite förenklad linje. Och det där händer ju dagligdags, att man upptäcker hos sig själv att man har så lätt att slänga iväg en replik och en anmärkning till höger och vänster, fast man... Ja! Ja, nu ska vi ägna oss åt lite mer påtagliga verksamheter. Det går till Maltas. Hur man bygger ett bra utedass. Varsågod. En minut. Ja, det ska ju stå på behörigt avstånd för det första. För det andra ska det vara vänt norrut. Och för det tredje ska det stå stadigt på sina pålar, så att två medelfeta svenskar kan befolka detsamma utan att det välter. Det kan ju till exempel välta på en mycket olämplig dag. För att bygga detta behöver man fint virke som man hämtar av det bästa eke, som sågas ut i plankor och reses till väggar och läggs till tak och golv. Sen är frågan det här dels med dörren, trappstegen upp och sen sitsen med hålen. För det är ju fråga om ett torr utedass det här och inte ett kemiskt sådant eller ett vattenutedass som ju också finns i undantagsfall. Allt nog, hålen... Va? Stig. Ja, det kan verka som en skitsak med Stig. Jag tycker det var en viss tvekan i själva byggnationen. Ja, förstoppning. Ja. Det var så väldigt fint och förberett alltihopa. Det var nästan som ett sånt här färdigt. Men finns det färdigbyggda nu? Alltså? Det finns det säkert nu, med i plåt och jaha, så. Ja. Men det är väl inte det vi... Nej, det var inte det. Nej. Jag tycker nog att du ska få fortsätta, Stig, ifall att du kan fullborda denna byggnad på 8 sekunder och plus poängkod också förstås. Varsågod. Ja, det viktigaste när man har fått dasset rest och färdigt, det är ju att genom rör leda och sondoft. Ja, lilla Katrin, vad vill du? Hur man bygger var det ju, och inte hur man har fått dasset rest. Du har ju redan fått det rest. Har du byggt det? Ja, det är riktigt. Katrin får 5 sekunder och en poäng. Varsågod. Det bästa är naturligtvis att smälla upp 2 grenar mellan 2 träd och gräva 2 stora... Det låter som du hade varit Lotta. Nej, inte än. Jag förstår att du tvekar att bjuda dina vänner till landet nu. Nej, men det är mest... Men vi kommer ändå. Ja, det kanske det är. Det kanske är miljövänligt, hörni. Vad ska vi säga om det här nu som kommer? Margareta? Vad jag uppträder som när jag reser inkognito. Och för den som inte vet vad inkognito betyder, så ska vi naturligtvis tala om det med samma, eftersom det här är ett upplysningsprogram delvis. När man reser som okänd person. Vad jag uppträder som när jag reser inkognito. En minut, Margareta, varsågod. Ja, jag tycker mest om uppträder som grevinnan av Luxemburg. Jag tar på mig en praktfull toalett av sammet och tyll och en stor sjal av svandunsfjädrar, stora fantastiska lösögonfransar med glitter i ändarna. Och så har jag en peruk av blont hår med korkskruvslockar och som... Glitter i ändarna. Ja, du vet. Sådana där med strass längst ut som man vippar med. Jaha, jag förstår. Så det glittrar. I franstopparna då. Vad säger Malta som en expert på grevinnan av Luxemburg kanske? Nej, men på de här ändarna. Det är, protest? Jag tycker att det är en protest. Eller rätt sagt, protesten tycker jag... Vad tycker du? Därför att det var lite tveksamt och konstigt. Väck av mot slutet där. Ja, det blev inte riktigt genomfört. Nej. Skulle man kunna få utbe sig att du fortsätter som grevinnan av Luxemburg? Nej.
Det går inte, nej. Men du får i alla fall ämnet och en poäng, 35 sekunder. Varsågod. När jag far inkognito far jag alltid som hertig av Luthagen. Det är en stadsdel i Uppsala. Va? Ja. Har jag åkt som hertig av Luthagen tidigare? Nej. Och, nej, ordning mina vänner. Nej, men, nu har jag aldrig tappat tråden här. Jag tycker jag hörde någonting. Hör ni barn? Det här är faktiskt en skolklass just nu. Ni får inte avbryta den som talar om ni inte trycker på en knapp. Det vet du väl, Katrin? Ja. Nu får vi faktiskt ge Maltas 5 sekunder extra därför att han blev ohemult avbruten. Ja. 30 sekunder har du, varsågod. Ja, jag brukar försöka åka som en helt vanlig människa med liten grå hatt, obetydlig rock, lite för korta byxor och sen så har jag hål på sulorna och oknutna såna här skosnören. Ja, jag vet inte, jag tycker det är en avvikelse från ämnet, för att det är väl ungefär så där som Maltas brukar. Ja. Nu var hon stygg mot dig. Nej, men det kanske är riktigt. Jag tycker den protesten kan vi inte godkänna. Jag tycker Malta ska få fortsätta som en liten grå varelse. Tycker som du att han reser inkognito då? Älskling. Älskling, säger hon och tröstar honom detsamma. Ja, men jag känner mig inte på något sätt störd av det här. Jag vidhåller att du inte är exakt den person som du nu har beskrivit så som var en inkognito, utan du fortsätter i 10 sekunder med en pluspoäng. Varsågod, Maltas. Ja. Och på alla frågor vad jag sysslar med så säger jag att jag sysslar med prognoser och utredningar. Prognoser och utredningar? Ja, nu tycker jag det blev kanske lite svamligt. Man märkte nu, det var 2 sysslar och det var lite... Det var lite, ja, lite löst det i lite, köttet. Det höll där inte nu riktigt. Ja. Stig får alltså 1 poäng och 5 sekunder. Varsågod. Ja, när jag reste inkognito första gången så försökte jag se så fattig ut som möjligt, för jag ville väcka med. Lidande. Nu var det någon som tryckte, det var Katrin faktiskt. Ja, först var det igen när jag reste inkognito och sen var det så det var lite upplevt. Eller det kanske var lite talrubbningar där, jag vet Nej. Inte. Något var det i alla fall som jag hängde upp. Mer en uppratning kanske. Upprattning. För det första är det ju så att man, när man tar över ett ämne igen så har man ju, måste man ju kunna få upprepa i varje fall huvudingredienserna i det ämne man tar upp. Så det kan ju inte bli föremål för någon upprepning. Däremot tycker jag kanske att i det här fallet du var lite osäker på din protest, Katrin, eftersom du inte visste riktigt vad du ville anmärka mot. Och därför får Stig faktiskt i 2 sekunden från nollpunkten ämnet och 1 poäng. Men det slog inte alls min påvra uppenbarelse, för de trodde genast att jag var miljonär. För de lever alltid ut så. Ja, det där är väldigt bra på sätt och vis. Man kan ju precis göra klä sig till någonting motsatt. Miljonärer lär klä sig mycket fattigt nu mycket för tiden. Alltid, de jag känner, jag har inte känt så många. Och de farligaste, de så kallade farligaste demonstranterna, om det nu finns någonting sånt där, de klär sig numera oerhört stiligt och blir alltså inte haffade av polisen senast i Köpenhamn, så det är så. Det är nog lätt att förklä sig om man vill. Hörrni, det här är faktiskt slut, ska jag tala om för er. Och det betyder att vi ska titta på poängställningen. Har jag vunnit? Har jag vunnit, säger Maltas. Nej, det har du inte alls. Stig har vunnit. Stig har 19 poäng. Men Maltas, du kommer som nummer 2, 13. Och därefter kommer Katrin med 10 och Margareta med 2 poäng. Nej! Vad är det med Margareta? Ja, det är säkert bara någonting tillfälligt. Hon brukar minsann kunna tala för sig när det gäller. Vi säger adjö. Och vi tackar för idag. Tack ska ni ha.